Så, god morgon, god morgon, god morgon, god morgon. Alltså, jag är inte helt nyvaken, men det är så att i natt hade jag jättesvårt att sova för det var så varmt rum, så jag till och med tagit fram fläkten och haft den på. Men nu är det så här, det är jättekyligt och det var man bara, vad händer? Nej, så att nu ligger jag här och bara myser lite grann. Jag ska alldeles strax ta upp datorn och börja skriva på lite uppgifter för att det behövs. Men jag måste först starta den här nya vloggdagen med er. Jag vet inte riktigt hur jag ser ut, men säkert kaos för att håret är inte fixat alls, men god morgon i alla fall. Anledningen till att jag börjar 13.25 idag istället för 8.10 är att jag har ingen laboration, för den är efter jullovet. Och jag börjar inte 11.55 för att min lärare som jag har, hon vabbar. Alltså det tar hand om barnen, så nu ska vi sitta här och jag har en uppgift att göra på det pedagogiska ledarskap. Men den är jätteliten, jag är nästan klar med den, så att skickar man in den innan lektionen är slut så får man närvaro på lektionen. Annars får man ge lite frånvaro. Men sen, om man lämnar in den så kommer du få vara hemma. Så liksom, och då var det värt det att bara, för att varför åka till skolan och göra när du ska ligga hemma? Så fick man sova lite extra länge. För att som sagt, alltså, jag sover inte så jättebra, men jag sov helt okej. Men nu ska jag sitta och skriva lite här på min församlingspedagog extra uppgift. Alltså vi hade ju en extra. Alltså vi har ju typ 6 sidor så att vi är alldeles strax klara. Så det är ju nice. Det också ser det säkert riktigt kul ut nu när man kommer här med krämen under ögonen och bara hello! Lyckan är ju ändå när man kan trycka på lämna in. Och sen bara oh my god, oh my god. Och sen vet jag fan varför jag gör så här. Men jag ska ut från min privata. Och sen in till skolan. Och sen oh my god, alltså snart. Och sen är det bara att trycka. Alltså chill, vad seger det var. Hello! Så ja. Lämna in. Oh my god! Damn it, mad! Så då har jag ätit. Jag har ingen aning. Alltså jag har ingen aning om det syndes. Men jag tänkte efter att jag satt i motljus. Alltså det är min plats här i matbordet. Men jag kunde faktiskt ha kanske satt mig från någon annan av de delarna. Men nej, det gjorde jag inte. Så att nu sitter vi laddar upp här. Och nu är det på 96%. Så den är alldeles strax klar. Så måste vi ha en thumbnail. Ladda upp det på YouTube. Men på en halvtimme kommer det här gå helt galant hunders. För man gör ju thumbnail. Men man laddar upp det på YouTube. Så får den bearbeta sånt. Så det här kommer gå jättebra. Och nu ska jag börja fixa mig. För att snart om en halvtimme måste jag dra till skolan. Kul för en lektion. Det är återigen plusgrader så snön håller på mer och mer att smälta. Och nu har man upptäckt att inga hundägare tar bort sitt hundbajs efter att det är hundbajs mer och mer överallt. Och nu kan ni säkert se mitt hår lite bättre. Så, ni kan inte märka så jättestor skillnad, men det gör jag i alla fall för att det är mindre på sidan, alltså mitt hår. Jag bara, tunna ut mer! Alltså min frisör har alltid sagt, alltså jag förstår inte hur både din mamma och din bror du kan ha så tjockt hår. Och jag bara, nej, men det har vi. Så alltså, vi har jättebra anlag för hår, vilket är nice. Så jag har ju hellre för mycket hår och behöva klippa av det och typ tunna ut det. Än att ha tunt hår och inte kunna göra någonting åt det typ, än att köpa typ peruk. Då är det ju bättre av som jag provat av för mycket och för tjockt hår. Enligt mig själv i alla fall. Men så kan ni se att det fortfarande är lite snö ute med lite så mycket snö. Så att det försvinner sakta men säkert för att det blir plusgrader. Alltså det ska vara plus ända fram till jul och ändå efter jul. Alltså det ska inte vara minus en enda dag. Trots typ 29, så långt kunde jag se på SMHS. Jag vill lär märka se hur julen blir. Det kommer säkert bli en vit jul. Det är lite kul, de bara, ah, det är kallaste vinter på 5 år. Jag bara, bullshit på den, hör du. Det är inte vad som kallas vinter på 5 år för 5 öre. Så nu är vi på väg till skolan för att ha en lektion med Petra. Sen så ska vi, vet inte riktigt vad vi ska göra, för sen har typ 1,5 timme. Sen ska jag till jobbet. Jag ska eventuellt åka till jobbet, äta mat, vara fet och lycklig och sen jobba. Men jag har inte riktigt bestämt mig vad jag vill göra med mitt liv. Hann jag få upp min video? Nej. Det var så här, när jag skulle gå så nu bara, okej Fredrik, spåren går om 8 minuter. Ja, då var det så här, 7 minuter kvar av bearbetning. Så man bara, hörru du, nu tar du och skyndar dig. Jag har inte tid med att vänta, vad fan du håller på med. Nu gäller, alltså jag förstår inte det. Alltid när jag höll på och redigerade i, heter iMovie. Och iMovie tror jag det var.
Då behövde den aldrig bearbeta så här länge. Alltså den bearbetar knappt, jag tror inte ens bearbeta alls. Men sen när jag ska få Final Cut Pro, den bara bearbetar upp från typ en minut till typ 20 minuter. Och jag förstår inte varför. Så att, sissy that walk. Så då har man slutat och man är på väg från skolan. Vilket var nice. Alltså jag hade bara en lektion. Och det är ganska chill. Alltså, och vi hade, efter jullovet så ska vi ha ett seminarium på naturkroppen. Så vi hade cirka ish 18 frågor att svara på. Och nu är vi bara 4 stycken kvar så det är nice. Och nu ska jag börja till jobbet. Alltså det är typ över en timme kvar tills jag börjar. Så att jag tror jag ska åka dit, chilla lite, ta lite mat, umgås med någon. Att jag orkar inte åka hem. Vara hemma 40 minuter. Och sen åka igen. Alltså det är fett onödigt. Kan jag få dessa skärmar att fungera. Du ska se att det här, huvudupptalar, gult. Ja, men jag vet inte hur det funkar, men vi märker och ser. Så jag lyckas till med så att vi ska dricka en Fanta Exotic. Och Lovisa Babe kommer stå på mig. Jag ska dricka en Big Mac-meny och ketchup. Så till och med jag lyckas beställa från skärmarna, så vilket ska vara nice. Nu ska vi hugga in för att jag känner så här att jag måste äta någonting. Och äta något specialbjudet, så jag fick en chicken Big Mac-meny för 39 kronor i appen. Det var ju fett värt det. Så att nu ska vi hugga in och äta, bara vara lyckliga, leva livet. För att donken är fett gott. Och stockar att det är för mycket donken. Måste bli lite nyttigare, men det kan ju bli någon annan gång. För att jag vet att jag tycker jag ser allt jag kommer åt och det blir inte bra i slutändan. Alltså man äter så mycket skräpmat, så mycket dåligt och det, alltså man spårar verkligen när man äter det här. För man bara, och jag ska bara ta en chili cheese. 14, 15, jag ska bara ta lite glass, jag ska bara ta lite mer, jag ska bara ta... Det blir alltid mer än vad man planerat och tänkt från början, så att... Inte nice. Så då är det bara 10 minuter kvar tills jag ska börja och så att jag börjar byta av och bara kör på. Men så länge, sissy death walk. Nej, men som sagt, alltså jag åt och jag har hjälpt Alice med en slaguppställning. Den har typ spårat och jag har typ kallat henne för Allan Ballan. Och på ett annat ställe så står det Alice the Midget och det är ganska kort. Jag heter typ The King och allt möjligt. Så nu ska vi bara köra igång och bara work that fries! Gud, det blev lite över tid. Jag skulle bara stanna några minuter senare. Men en hel timme senare så är äntligen slutat. De bjöd på mat och mörker och glass. Fjärsar till lugnt. Och jag kom ju på att pappa skulle skjutsa mig för att jag slutade 8. Så jag bara, nej just det, nu är klockan 9. Men sen när jag satt där och åt, för jag bara, lalala, det är någon 40 minuter kvar till bussen och någonting måste jag göra. Och jag fick ju mat gratis. Och då tar man lite gratis och glass. Så ringer han och bara, alltså jag ska skjutsa hem några kompisar. Vi har varit på Vita Hästen och så, behöver fort sjukhus. Ja, ja, det behöver jag. Så att nu är pappa här, vi ska åka hem och det är mysigt. Eller jag ska typ bara hem och sova och dö, men... jag får fan skjutsa hem, vilket är nice. Så att en timme extra är nästan 100 kronor till, så att... You got the cash flow, baby, tomorrow. I got the cash flow by 25. Nej, men nu ska vi hem och bara sova och njuta. För imorgon är det jullovsavslutning. Så alltså jag vet inte hur jag ser ut, men nu har jag gått av. Pappa lät mig gå av innan jag körde i garaget, för jag orkar inte. Jag är lite trött och måste hem och sova, som sagt, för imorgon klockan 9. 9:30 så ska vi vara i kyrka, för då är det julavslut, och sen ska vi fika. Och sen ska vi, eventuellt spela in den sista djurrelaterade, inte djur, julrelaterade videon. Som är att jag och Maja ska baka helt vegansk pepparkakshus, eftersom att hon är vegan. Och vi har bestämt, alltså vi bestämde typ i sommar så skulle jag göra någon vegansk inspirerad video. Och den blir nu. Vi ska baka ett helt veganskt pepparkakshus. Dock så sa jag har ju ägg hemma så det behöver vi inte köpa. Mamma Fredrik, hur tänkte du där? Det ska inte vara några jävla ägg i ett veganskt pepparkakshus. Men det går inte alltid riktigt som man har tänkt. Men som sagt, på väg hem, pappa tog ut sin glass och han tyckte den var gott. Så det var ju tur då. Jag kände att ska han ändå skjutsa hem mig. Och han älskar ju mjukglass vanilj. Alltså naturell mjukglass är typ hans favorit av all glass. Nu kan man ju bjuda på en glass. Så, jag skulle bara säga godnatt och hoppas att ni gillar min vlogg. Och hoppas att ni gillar för min vardag. Glöm till att kommentera ner. Dela videon och tycka här. Vi kommer till färgående video så kommer vi höra sen snart igen. Så puss och kram.